Mitt namn är Magnus Johansson och jag jobbar som ljudtekniker på Idol. Det vill säga att jag sköter ljudet åt idolerna och orkestern. Oavsett om det är en idol eller en trumma så behöver vi en mikrofon för att plocka upp ljudet. Så är det ju. I det här fallet så är det här en idolmikrofon. Om man sjunger i mikrofonen, den smiter iväg trådlöst då till de här mottagarna som sitter här. Så smiter det iväg här ner till en sån här burk. Och det här är vad vi kallar för en stagebox. Det vill säga att här kommer alla mikrofoner, alla instrument, allting kommer in i en sån här burk. Och den där burken sen fördelar vi ut till alla de mixerbord som vi använder för att mixa olika ljud till publik, tv och så vidare. Nu befinner vi oss på min arbetsplats som vi kallar för monitorplats. Det är där vi mixar ljud till idoler och till bandet. Det jag gör är att jag blandar ju ihop ljuden med varann. Och jag kan ju även forma ljuden. Jag kan ju bestämma att det ska vara lite mer diskant eller mindre diskant och så vidare. Och med hjälp av olika knappar här så kan jag också då mixa till olika människor. Det vill säga, här har vi vårt husband. Kan jag bestämma hur mycket ska Stefan, vår trummis, hur mycket ska han höra den mikrofonen? Johan, vår kapellmästare, hur mycket ska han höra? Och så vidare och så vidare. Det kommer ju massa ljud från bussen också. Det kommer ju inslag. Det kommer ju jinglar som är en del av tv-programmet. Jag menar, allt som inte är live nere i studion, det finns ju på någon form av bandare som spelar upp det för tv. Och det får ju vi då av bussen. Jag heter Mattias Gustafsson. De kallar mig för junior, de som vill. Jag är PA-ljudtekniker, front of house-tekniker. Jag mixar bidragen och programledare och jury och så vidare. Dessutom så kör jag musik emellan då, så fort det är reklamakt. Alltså mitt främsta jobb är att hålla energin uppe här inne. Det roligaste är att göra direktsändningarna skulle jag säga. Alltså när direktsändningen väl drar igång så då blir det någon form av nerv och då blir det roligt.